Då ska vi titta lite närmare på de allmänna domstolarna och börja alldeles strax här med tingsrätten som är lägsta eller första instans, säger man, bland de allmänna domstolarna. Ska säga att generellt först för de allmänna domstolarna är att de lyder då under rättegångsbalkens bestämmelser. Alltså tillämplig lagstiftning är då rättegångsbalk eller rättegångsbalken som vi säger till vardags. Om ni har en lagbok hemma så hittar ni rättegångsbalken bland de andra balkarna i början av lagboken. Annars så tar ni en sökmotor, den ni känner er förtrogna med och skriver rättegångsbalk. Och så kan man välja lite här. Ser jag att svensk författningssamling kommer högt upp. Det gör de inte alltid, så jag brukar av gammal vana välja antingen notisum eller lagen.nu. I det här fallet så tar vi notisum. Ni får välja vilken ni vill av de här. Jag ska säga att ni behöver inte grotta ner er för mycket i rättegångsbalken. Den är förhållandevis komplicerad att läsa. Indelad i olika avdelningar där man kan tycka att det är lite upprepningar och man kan tycka att det som man hade velat ha svar på om som det första kapitlet eller första avdelningen, första kapitlet som ni ser framför om allmän underrätt, alltså om tingsrätt. Då tänker man att man kanske får svar på alla sina frågor man har om tingsrätten här, men det får man inte, utan sen kommer det i flera kapitel i första avdelningen som handlar om tingsrätter, och så kommer det delar av kommande avdelning också, så att ni behöver kanske inte fokusera för mycket på den. Ni ska veta om man hittar den och så, men i övrigt så får ni utgå från kurslitteratur och mina lektioner här. Vi går vidare. Tingsrätter då, ja, som första instans. Det kan vi ju faktiskt titta på här. Om allmän underrätt, första kapitel, första paragrafen. Tingsrätt är allmän underrätt och om ej annat är föreskrivet första domstol. Så ja, där utav den paragrafen kan vi alltså få stöd av att tingsrätter är första instans i allmänna domstolshierarkin. 2013 så fanns det 48 tingsrätter i Sverige. Och tingsrättens verksamhetsområde är det som kallas domsaga. Det såg ni också där i första kapitlet, första paragrafen, stod det något om domsaga. Alltså för att man ska veta vilken tingsrätt man själv lyder under där man bor, så ska man söka efter dess domsaga. Och det kan man göra på www.domstol.se. Skriva in sitt postnummer så ser man vilken tingsrätt som man själv lyder under och där det kan, om det kan bli aktuellt. Tingsrätterna avgör tvistemål och brottmål. Och vid tvistemål så består tingsrätten av tre juristdomare. Sen så inom parentes så ser ni endast en om tvisten gäller belopp under halva prisbasbeloppet. Halva pris, vad prisbasbeloppet är, det kan man se på, kan ni googla på också, så får ni fram kanske Statistiska centralbyrån kan man kanske se det på. Men tre juristdomare, vad en juristdomare är, det kanske vi inte har nämnt det begreppet innan. Det är en juridiskt utbildad domare. Vi ska se snart att det finns domare som inte är juridiskt utbildade, kallas nämndemän, men vid tvistemål så är det bara juristdomare. Vid brottmål så ser ni här en juristdomare och tre nämndemän. Alltså, varför är det så här då, kan man ju ställa sig frågan. Ja, för det första kan man ju fråga sig varför har vi nämndemän överhuvudtaget? Nämndemän som alltså inte är politiskt, eller de är politiskt tillsatta, de är inte jurister. De får inte vara jurister. Det har man för att man vill få in en verklighetsanknytning i domstolen. Alltså det här med, det är så viktigt att domstolarna återspeglar samhällsnormen eller vad som är gängse i samhället, så att inte juridiken vad heter det, avskärmar sig från verkligheten eller så. Vid brottmål är det extra centralt, tycker man, för att det handlar om en relation mellan det offentliga och enskilda individer, där då nämndemännen får en
extra central roll för att kanske ja, de ska inte representera den enskilda individen, men de ska ha förståelse för hur vi som enskilda individer i samhället agerar, kanske lite mer än juristdomarna. Juristdomarna, att det bara är tre juristdomare vid tvistemål, för där ser man inte samma behov av det här att få en allmänhetens... Alltså, det handlar ju mer om att tolka ett faktiskt avtal ofta. Och där behöver man kanske inte se allmänhetens eller... Ja, världen utanför juridikens ögon på det här avtalet, utan ja, så skulle jag väl förklara det på bästa sätt, skillnaden i varför man har nämndemän vid brottmål och inte vid tvistemål. Sen får ni gärna fundera vidare på detta, för det är ju ingen vetenskap jag kommer med här precis, utan det är så jag har blivit lärd att det är. Ja, dom i tingsrätt kan överklagas till hovrätt, alltså nästa instans bland de allmänna domstolarna.